Issi borstar tänderna. Jo, det är så gott så. Issi borstar tänderna. Här kommer tandkräm. Så, vi lägger den ner. Och så smälar vi. Åh, vad det är gott. Det är så gott att borsta tänderna. Och så andra sidan. Ja, du ska få tandborsten när den kommer. Och det är så gott att borsta lite själv. Det är så gott att borsta. Borsta. Issi borsta tänderna själv. Vad gott det är. Tandborste. Vi borstar lite, det ska vara lite mer tandkräm, ska mamma borsta lite. Det kommer mer, det kommer, det är så gott, fick du på tass? Vad lilla hjärtat, nu fick du det i tassen, vet du. Det ska vara i, precis. Det är så gott, så gott. Så borstar vi. Vad hon är duktig. Ja, och precis, mera, mamma, mera. Inte så får man titta. Och så lite vatten. Och så borstar vi lite. Det är riktigt kika. Ja, och så vänder vi på sig. Tar vi andra sidan. Och så smilar vi. Ja, det är så gott att borsta tänderna. Lilla älsklingen. Ja, och så lite på framtänderna. Borsta. Och så nere. Mamma, vad gott. Det är så gott. Och så ner köken. Man tar en liten sån. Och så ridig tjej. Mammas lilla kickelika. Så fin hon är. Så en duktig tjej. Ska du ha mera tandborste? Mera borsta. Det är så gott. Lilla gumpelumpan. Ridig tjej. Älskling.